Ja, idag har vi MSG Masters-finalen mellan Oliver Magnusson och Hugo Engren. Bra game idag, boys. Fina moves. Ja, coola maneuvers på mot varandra. Det är bara, ni vet reglerna, så let's have fun. Stäng sig på så här. Shifty, tap och sen pretzel typ 180 eller 270. Och sen zero spin. Och sen, ja, kör så. Hugo sätter linen. Oliver gör en switch 180 istället. I ren panik. Så bokstav till Oliver. Ja, vi kör switch 2 disaster 1 foot. Ja, för att annan nere. Hugo kraschar, Oliver gjorde inte one foot, så innan du ställer set foot är det. Handdrag 3 på nacken, och så på sidan liksom av bowlen, hold 5 blunt, till landningen bakom. Från höger sidan liksom, så ner i landningen. Tog hela linen utan problem. Hugo gjorde en syn bra, men fick hooken där till tailen istället för att verkligen ta den. Så där har vi bokstav Hugo. K-fed på första pulset. Blind switch up till framåt på andra. Så han äter rail slide från 2 på banan. Och switch höger lift 2 till switch på sista versen. Lite bra line av boysen, 100% ja, båda två. Så det är bra. Vi kör frontflip på första nacken. Och så kork 7 tail från samma som förut. Oliver inte korka sin 7, alltså det där är en revenge. Ja. Oliver har 2 bokstäver, Hugo, ja. Höger 180 till switch buster 7, tail buster. Hugo sätter den, Oliver kraschar. 3-1. Vi kör early tail, sen håller man tailen bara. Men då, det är ditt riktigt kväll här. Nej, ni har ju fortsatt på båda två, så att den är ju borta redan. Jaha, Den hade varit på förra bokstaden i så fall. Ja, det tycker jag. Oliver,
fumlade efter tailen, fick inte tag på den och får därmed sin fjärde bokstav. Jag har tre på rollen med red safety och vänster med dubbel nose på sidan. Och sen ski slide, tre ut på boxen och sen ja, baner på rören. Det är taget. Ja, då var det alltså ingen som klarade den där linen. Och håller du på att bestämma trick? Switch tails 2 till framåt. Och sen två upp från två på bensin. Den kan vara korkad eller inte, det spelar ingen roll. Oliver, all good. Hugo defending. Lite loose call, dra in nosarna på den där, men du får den. Splash eller DO5 med mil. Alles gott. Switch till tap 7 mute på micken. Oliver, klarat. Hugo, misslyckades lite grann. Så bokstav till Hugo. 4-2. Blind up front 2 på första PVC-et. Sen switch slip till switch på andra. Och så skippa downen och så switch vänster 2, blind 2 på sista PVC-et. Fullt ut, klarade det. En liten tail tap på switchen här av huvudet. Först höger hand drag 3, Michael, så vänster kock 5, rev mute. Helt perfekt igen, så det bara fortsätter. Kefir 4 på första, switch on, blind 4 av andra. Ja,
Oliver ramlade av tidigt på första railen. Hugo kraschade. Men sättet går över till Hugo. Backside till framåt. Ja, Molly på första rollen. Sen på andra kör man hela och gör liksom blir det led så här. Lead tail seatbelt. Och nu kör man up railen åt det ena hållet 180 och andra hållet ner. Ja. Hugo satte linen, Oliver ramlade lite tidigt på sista raden här, så han har ett försök till. Vi kör ski slide, det är en bind, så blind på det på första, sen back slide till switch, sen switch 180, tail tap 180 på den här, och sen sphere spin, take in ollie typ, eller ja, take ollie. Switch car crew safety. Ja, Oliver, helt perfekt. Hugo lite kort, lite sketchy, men defense today, all good. Handrail 3 med mute. Finns den ena handen handrail och så tar man mute med andra. Alldeles bra, lite sketch från Hugo, men all good. Underflip 5 på den här första hoppen. Oliver satt ner en mycket fin underflip. Hugo satsade väl, men fick inte riktigt till det. Så bokstav Hugo, 4-3. Höger. Kork slash underflip 5 med safety. Men det ska vara liksom, den ska vara kork. Den ska vara mycket korkad, men det behöver måste inte vara annars. Ja, exakt. Ja, Oliver, satt ner den. Hugo med ett riktigt bra försök, men inte riktigt hela vägen. Så 4-4. Switch 5 tail tap med tail första och så från side hitten på bowlen, höger 3 safety. Väldigt sketchy, men det är på defensiven, så den har du. Kork 9. Det behöver inte vara någon grab, bara kork 9 i Nice.
den flip, alltså liksom rotation, flat. Det finns inte så mycket att säga om det där. Det var ju klockan. Backflip på det här lilla. Och sen höger 180, switch 3 ner. Fortsätter. Ja, jag vet inte hur man kallar det, man kommer lite switch här, va? Från höger. Och så liksom switch backup eller typ Lincoln med pad. Typ switch blender Lincoln. Ja. Ja, Olivers landning var ju absolut inte den bästa. Men det är ju inte OS då längre. Den får du. Resten var mycket bra utfört. Ett slag till för Hugo. Ja, så kör vi. Yeah. Yeah. Identisk till Olivers i princip kan man säga. Landningarna där var ju exakt. Det var väldigt bra. Switch, högerkork 5, safety. Godkänt. Inte jättemycket kort på Hugos, men väl. Höger kork 7, rev safety. Det som krävdes. Nu fortsätter vi igen. Höger kock 9, rev safety. Eftersom batteriet dog på ena kameran så fick vi bara med Hugos sista försök på sista tricket här. Så alla vet att det inte bara var ett försök utan det var två, men det finns bara ett på film. Ja, efter en väldigt lång, väldigt bra och köttig final så har vi till slut en vinnare i MSG Masters. Och det blev ingen mindre än Oliver Magnusson!